En kråka, när man ser dess vingars flax, vet man att den strax säger krax. Många kanske tycker att jag är en fåne, men det händer inte mera här i Skåne. Fy fan för fin kultur. Nu ska vi vidare. Vi har en gästartist som vi är till faktiskt, som vi hinner med. En kom idag. Man kan inte spela 2016 och icke ha någon sån gästartist. Han har sålt ut Ullevi 2 gånger. Han heter Håkan Hellström!